Yeah.
golvet, den här ringen. Come on.
säker kille där. Thank you.
Han låter honom stå och skjuta sådär. Herregud. Herregud. Jesus. Bra på tre poängar, Järva. Fjärde, tre poäng. Det var inte riktigt det fanns, men det ledde med 4-6 poäng till. Släppte din kille där.
under! Det är som under! Nästa! Va? Ja, ja. Jag domar. Kom igen nu. Etta på båda. Det är första gången som vi går upp i ledningen nu. Alltså om vi pratar om Tuberg. 26-27. Så för deras 3 poäng här kommer till där. Kom igen!
killen, 33, han är bra här. Så en rulla över kanten, fast han knappt styr fart.
Vi skjuter ju alltså få in en av fyra skott. Måste vi sätta den här nu. Bra jobbat! På där. Kastar projektiler uppåt och snett. Häftigt. Inget försvar. Got it, yeah.
grepp du gör här. Från att han grejar här. Kör den nu, kan jag säga. Bra! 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 B
fatta att inte ta bollarna. Försvar! Skunder kollar bara in. Nu.